Maskerade vänsterdemonstranter gick till attack mot polisen vid stadionområdet utanför Baltiska hallen under demonstrationen mot Davis Cup-mötet mellan Sverige och Israel. Med stenar, raketer och färgbomber försökte de bryta igenom polisens avspärrningar. Under en timmes tid var stämningen riktigt otäck och både polis och vanliga demonstranter hamnade i skottlinjen. Polisen och demonstrationsledningen lyckades till slut lugna känslorna och den fredliga demonstrationen kunde återupptas med tal, musik och sång. Det var också på det sättet demonstrationen inleddes. Vid 11-tiden på lördag förmiddagen samlades tusentals människor på Stora torg för att gemensamt tåga ut mot Baltiska hallen.